och välkomna till GTA! Ja, men välkommen till en helt ny video på din kanal, Softies. Ja, är jag välkommen till min kanal? Du är välkommen till din kanal. Ja, från tack så mig. Mycket. Ja, men... Från mig till dig. Till oss. Du måste ha på Softdeck. Softdeck. Ja. Sen kan man ju tycka att det borde finnas lite fler fix saker på den banan kanske. Ja, det var... Jäklar, det svänger inte mycket här. Du ligger ju fucking sega framför mig som sega gubbar alltså. Ja, men vad gör du? Sysslar du med? Vad gör jag? Vad gör du? Ja. Här krockar vi, minsann. Tar det här. Åh, jävlar! Jag körde fel, men det går lika bra med salary. Ja, jag med. Det är okej. Ja. Du var också drivna, ja. Ja. Me too. Det var långt där. Det var typ 17 kilometer. Oj, jag dog. Jajamän. Va? Jag dog. Va? Jag dog. Hur? Jag åkte på bakhjulet in i bilen. Oj. Ja, yes. Oj. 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 Nej, så knuffar du ut mig. Det var inte jag. Jag knuffar aldrig. Jag var inte ens nära dig, din lille gris. Någon körde på mig så jag flög åt helvete. Du, det var ju Wilmer som tryckte ut det. Sen kom jag bakom dig. Inte Wilmer som ligger framför mig. Jo, han den, låg. Den som körde på mig åkte ju med ut. Jag åkte också ut, men jag rörde inte dig. Vad var det du? Jag rörde inte dig. Du var ju för fan ute i skogen innan jag ens kom dit. Ja, bildbevis. Jag har med det, kan jag säga det. Och sen... Ja, jäkligt synd faktiskt. Jävlar, här kommer jag. Ja. Fan, det har varit lite trångt där. Ja, varför har alla vita bilar? De går fortare. Just det var så då, ja. Ja. De är omålade, färgen väger. Ja, just det. För metall är, det är, så här... är vitt när det är omålat. Just det, så är det ju naturligtvis. Det vet ju alla. Ja. Oh. Alla som kan det här med metall. Med metall och färg, speciellt färg. Ja. Vilken jäkla raka! Du vann! Du skulle sett den alltså, my god! Någon åkte ut där, för jag var sjua hela vägen, men jag gick in som sexa. Nej! Jag kom tvåa! Du är... Skojar du? Det stod ju att du vann. Du är inte snäll, Softies. Du är inte snäll. Fast det hade jag inte med att göra den här gången heller. Jag måste kolla listan här. Fan också! Det är orimligt. Kom vi på samma tid då, eller? Fan, lätta din kurva här och krocka lite. Jag lättar fan överallt i alla de jävla kurvorna, ursäkta mig. Ja, så där säger man faktiskt. Aj, gud! Nej, men gud! Ja! Jag åkte rätt in i en stoppskylt. Jag tänker igen på Sune Sommar när jag hör det där. Man ligger på sjukhus och har brutit benet. Nej, hon körde över hans fot. Just det. Gud! Hon har på och dör. Ja, det är fan nästan man måste se den filmen snart. Var länge sedan nu. Ja, det var väldigt länge sedan. Nej. Ah, jävlar, jag boostade in i väggen! Fan, gör du virvel? Ja, virvel! Hallå, hej! Hallå, hallå, hallå. Vadå virvel, nej? Hallå, jo. Hallå. Snurra mig, så bara, nej. Nej. Det var inte jag, nej. Nej. Precis. Oj. Oh, what the fuck var det där? Vad trångt det var här nu helt plötsligt. Oh ja. Hinner fan inte. Där gick han i målet. Fy fan var jag inte och kom in på pallplats där när folk körde in i mig i slutet. Era jävlar! Jag tror kör som idioter, att jag blev fyra. Oh my god, här kommer jag slippa. Här kommer jag åka ut nu bara för det. Ja, kanske. Är det mål? Nej. Bra. Ja. Bra. Everus versus Everus. Let's go! Snurra i rör. Ah! Klart som fan man landar baklänges. Vilken jävla flyt. Ja, det var inte mycket jag kunde göra åt det där inte. Nej, det var det faktiskt. Förbannat. Det här är vi kört. Kan inte du köra upp jämte mig? Nej, det tänker jag inte göra.
Det tänker jag inte göra. Nej. Dumma idéer du får. Nej, så fick jag ingen ut av de där. Vet inte. Åh, jävlar! What? Jag såg... What the was that? What the heck? What the heck? Jag såg det där. Oho, var det inte hoppade där? Pepet! Jag stannar och väntar lite här. Du missade! Såg du att jag höll på att veva med handen? Ja, jag såg det. Jag vet inte hur man gör det där. Sluta! Det var fan spännande ju. Jag vet inte hur man sparkar så. Hur gör man? Vet du inte det på riktigt? Nej! Här åkte du ut i... Hur sparkar man, din svin? Det räknas inte. Vadå räknas inte? Det är för att jag har frågat hur man sparkar i en minut nu och du är sån fucking ego att du inte berättar för mig. Jag kan säga så här, gott folk. Jag tar det här som en vinst. Gör du? Ja, du cheatar ju. Cheatar? Du cheatar ju. Du fuskar ju. Softis fuskar ju. Nej. Softis fuskar i GTA. Det gör jag faktiskt inte. Moddar och grejer. Moddar? Moddar till sig en massa pengar. Det skulle jag faktiskt aldrig göra. Och få massa extra tillbehör. Extra tillbehör. Ah! Din jävla idiot! Ja. Oh, wow. Som sagt, jag tar det här som en vinst. Fy fan vad körd i huvudet du är alltså. Det var någon speciell topp här. Ja, för Italy GTB. Softis, du är dum i huvudet. Jag vill ju ta första platsen här. Oh. Vänta nu, slippa av. Ja, men det är inte alltid det funkar när man ligger så där nära. Ja. Det kan vara så. Jag tyckte att det stod att det var på. Du är dum i huvudet. Nej! Du åker ju också ut. Ja, jag tänkte här kommer jag åka ut om jag gör detta. Men jag gör det ändå, okej? Okay? Ja, det fick vara värt det. Ja, ja. Nu, jo, det jag, vill att videon skulle bli lite längre. Ja. Ah. Det är catch på också för övrigt. Jajamän. Och här får man passa sig. Ja, här får man passa sig. Och där slutar slipper funka, okej. Okay. Oh, vad den här inte svänger. Nej. Fan, det var jag inte beredd på. Hallå så. Hej. Snyggt. Tack. Nu är vi vid en minut. Nu ska det vara något speciellt här. Ja. Du var inte ser något! Fan, var det där? Händer! Kameran var inne i bakrutan på du bilen. Du låg på mig. Ja, tack. Fan, vilken jävla fart du fick på din bil där. Ja, visst. Ja, visst. Jag drog på boosten. Ja, jag märkte det. Där, jag såg att det var en liten kant där. Jag vill inte fastna. Nej. Mm. Nej! Du har så jävla flyt! Jag tänkte så här, 3:40, då är det snart mål. Men det kan inte vara mål här, för vi har hållit på krockat och skit. Jag såg att det bara var några checkpoints kvar. Aha, okay. Fan, det där var, det var nära. Jag tittar ju inte på sånt som du. Nej, det gjorde jag. Nej, det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång! Hello! Hello!